Lektion 1. Löprekordet. Jag sätter specifika mål och spårar mina framsteg med en löpande app. Vilken app använder du för att spåra dina löpningar? Jag använder en app som registrerar avstånd och takt. Känner du dig någonsin pressad av siffrorna? Är den det? Ibland får siffrorna mig att bli bättre. Visar appen kartor över dina rutter? Ja, det visar exakta rutter och höjdförändringar. Jämför du dina resultat med andra användare? Jag tittar ibland på topplistor och veckovisa utmaningar. Har appen förändrat hur du närmar dig träning? Det har gjort min träning mer strukturerad och mätbar. Sätter du kortsiktiga mål eller långsiktiga mål? Jag skapar både kortsiktiga milmål och långsiktiga tävlingsmål. Hur ofta uppdaterar du dina mål? Jag justerar mål varje månad baserat på de senaste framstegen. Loggar du andra detaljer förutom körningar? Jag spelar in sömn, näringsanteckningar och korsträningssessioner. Erbjuder appen coaching eller förslag? Appen ger skräddarsydda planer och feedback efter körningar. Har du någonsin känt dig avskräckt av en dålig vecka? Jag kände mig avskräckt en gång, men jag granskade data för att återhämta mig. Hur använder du data för att hålla dig motiverad? Jag firar små förbättringar och sätter minibelöningar. Delar du dina framsteg på sociala medier? Jag publicerar enstaka uppdateringar för att hålla mig ansvarig. Har någon kontrovers uppstått från att dela data offentligt? Vissa användare oroar sig för integritet och platsexponering. Oroar du dig för datasäkerhet med fitnessappar? Jag granskar behörigheter och begränsar vad jag delar. Kan en apps gamification bli ohälsosam? Det kan leda till tvångsmässigt beteende om det inte balanseras. Hur undviker du att bli obsessiv? Jag planerar vilodagar och fokuserar på välbefinnande. Tävlar du någonsin mot själva appen? Jag ställde virtuella utmaningar för att slå tidigare föreställningar. Hjälper appen dig att förbereda dig för faktiska tävlingar? Det ger tempomål och simulerar tävlingsinsats. Har du träffat människor via appen? Jag anslöt mig till en lokal löpande grupp från appen. Förbättrade dessa anslutningar din konsistens? Att springa med andra ökade mitt ansvar. Tror du att data kan ersätta en tränare? Data stöder träning, men en tränare erbjuder mänsklig insikt. Finns det en risk att bara förlita sig på mätvärden? Mätvärden kan missa personliga känslor och trötthetssignaler. Hur balanserar du att lyssna på din kropp och följa data? Jag behandlar data som vägledning och kroppssignaler som prioritet. Sätter du prestationsmål som är för höga? Jag satte en gång ett orealistiskt tidsmål och blev skadad. Hjälpte appen dig att märka varningsskyltarna? Det avslöjade plötsliga spikar i träningsbelastningen som varnade mig. Hur ändrade du din plan efteråt? Jag minskade intensiteten och ökade återhämtningssessioner. Har spårning förbättrat din mentala motståndskraft? Att se framsteg bygger självförtroende och mental styrka. Använder du appen för att planera korsträning också? Jag loggar cykling och styrketräning för fullständig balans. Kan en app förutsäga din bästa tävlingsdag?
Det kan uppskatta prestanda men kan inte garantera resultat. Justerar du mål när livet blir upptaget? Jag sätter flexibla mål under hektiska perioder för att vara realistisk. Har du spårat framsteg under ett helt år? Årliga trender visar tillväxt och hjälper till med framtida planering. Meddelar appen dig om milstolpar? Det skickar märken och påminnelser om milstolpar som känns givande. Håller du någonsin med appens föreslagna takt? Jag ändrar föreslagna steg baserat på hur jag känner den dagen. Har tekniken förändrat hur samhället ser på fitness? Det har gjort mätbar fitness till en vanlig kulturell trend. Finns det etiska problem med företag som säljer fitnessdata? Att sälja data utan tydligt samtycke väcker allvarliga etiska problem. Läser du appens sekretesspolicy noggrant? Jag läser viktiga avsnitt och undviker appar med oklara metoder. Hur mäter du förbättring utöver hastigheten? Jag spårar konsistens, återhämtning och skadereduktion. Har du någonsin använt appen för att träna för välgörenhetsevenemang? Jag tränade för en välgörenhetskörning och ökade medvetenheten med hjälp av appstatistik. Hjälpt appen att locka givare eller supportrar? Visuella framsteg och delade rutter uppmuntrade donationer. Kan intensivt fokus på mätvärden skada njutningen av att springa? Det kan om löparen glömmer varför de började springa. Hur fortsätter du att springa roligt medan du spårar? Jag blandar måldagar med gratis, utforskande körningar. Använder du musik med appen medan du kör? Jag använder spellistor som är tidsinställda för att matcha min måltakt. Har att följa en plan från appen någonsin lett till kontroverser i grupper? Vissa gruppmedlemmar hävdar att planerna är för styva eller konkurrenskraftiga. Hur hanterar du motstridiga åsikter i din löpargrupp? Vi kommunicerar öppet och är överens om gemensamma regler. Finns det press att prestera när andra kan se din statistik? Synlig statistik skapar socialt tryck för vissa löpare. Tror du att transparens förbättrar prestanda? Öppenhet kan motivera men kan också föda jämförelsestress. Rekommenderar du några strategier för nya användare? Börja med enkla mål och lär dig appfunktioner gradvis. Bör nybörjare fokusera på appen eller på grunderna först? Grunderna som korrekt form och gradvis ökning måste komma först. Finns det funktioner som de flesta användare förbiser? Många förbiser återhämtningsmätvärden och sömnkorrelationer. Tror du att framtida appar kommer att använda mer artificiell intelligens? Avancerade algoritmer kommer sannolikt att erbjuda mer personlig coaching. Kan AI-rekommendationer någonsin bli för föreskrivande? De kanske, varför mänskligt omdöme förblir viktigt. Hur firar du att nå ett stort mål? Jag planerar en liten belöning och delar framgången med vänner. Har du någonsin slutat ett mål efter att ha uppnått det? Jag ersätter det med en ny utmaning för att behålla fart. Vad är ditt stoltaste framstegsmoment med appen? Jag slog ett långvarigt personligt rekord genom ihållande träning. Förändrade spårningen av den rekorden din identitet som löpare? Det påminde mig om att konsekventa vanor formade den identiteten. Tror du att appar demokratiserar coaching och råd?
De gör vägledning tillgänglig men inte en fullständig ersättning för expertis. Vad skulle du ändra om de flesta appar som körs? Jag skulle förbättra integritetskontroller och djupare återställningsvägledning. Skulle du rekommendera spårning till alla språkinlärare? Spårning hjälper disciplin och ger ett tydligt språk för framsteg. Hur kan eleverna använda löpande data för att öva engelska? De kan beskriva sina träningspass och skriva framstegsjournaler. Är daglig kortskrivning om körningar användbar för språkinlärning? Det förstärker ordförrådet och bygger vanliga uttryck. Vill du springa tillsammans med ett språkinlärningstema? Att kombinera löpningar med talad övning skulle vara en engagerande idé. Hur skulle du strukturera en språkdriven session? Korta intervaller med ordförrådsmeddelanden under återhämtning skulle fungera. Skulle sådana sessioner vara trendiga på sociala plattformar? De kan bli virala om de blandar fitness och lärande. Kan kontroverser uppstå genom att blanda fitness med intäktsgenerering? Intäktsgenerering kan späda äktheten och väcka kritik. Hur ska kreatörer förbli äkta medan de tjänar på innehåll? De bör prioritera värde och tydligt avslöja sponsring. Planerar du att skapa innehåll om dina presa? Jag planerar att dokumentera framsteg ärligt och lära ut det jag lär mig. Kommer du att inkludera tips för andra engelska elever? Jag kommer att inkludera enkla fraser och reflektionsanvisningar för elever. Tror du att korta meningar hjälper eleverna att förstå? Korta meningar hjälper tydlighet och bygger självförtroende gradvis. Har du förvandlat din spårning till en lektionsplan tidigare? Jag skapade en gång veckomoduler från mina träningsloggar. Tyckte eleverna att formatet var användbart? De uppskattade konkreta exempel och mätbara uppgifter. Vad är ett kontroversiellt tips du kan ge? Jag kan föreslå att begränsa social delning för att minska jämförelseeffekterna. Varför skulle det vara kontroversiellt? Många skapare förlitar sig på delning för tillväxt och inkomst. Hur kan man balansera tillväxt och integritet? Använd aggregerade sammanfattningar snarare än exakta platser. Tror du att disciplinerad spårning leder till långsiktig framgång? Disciplinerad spårning bygger vanor som förvärras över tid. Vilket sista råd skulle du ge till en ny tracker? Ha tålamod, fokusera på konsistens och skydda din integritet. Lektion 2. Familjetraditioner. God eftermiddag, Anna. Det är ett nöje att se dig igen. Hur har du mått? God eftermiddag, John. Jag mår bra, tack för att du frågar. Jag har varit upptagen med att hjälpa min familj med våra traditioner nyligen. Det låter intressant. Vilka traditioner har din familj? Tja, en av våra långvariga traditioner innebär djuprengöring av huset varje vår. Strax efter att min mamma städat huvudområdena får hon min far, min bror, min syster och mig att hjälpa henne med städningen. Det låter som en grundlig familjeansträngning. Vilka uppgifter tar ni alla vanligtvis på dig under denna rengöringsprocess? Varje person har specifika ansvarsområden. Min syster fokuserar vanligtvis på att organisera vardagsrummet, medan min bror tar hand om trädgården. Det är bra att höra att alla är inblandade. Vad sägs om dig? Vad brukar du hantera?
Jag brukar fokusera på köket. Jag tycker om att ordna om skåpen och göra allt snyggt igen. Det känns tillfredsställande att se allt samlas. Jag kan föreställa mig. Köket är ett så viktigt utrymme i varje hem. Hur hjälper din pappa till städningen? Min far sköter ofta tunga lyft. Han flyttar möbler och hjälper till att komma åt områden som är svåra att nå. Hans styrka är ovärderlig under denna tid. Det låter som en riktig teaminsats. Tycker ni alla glädje i denna tradition, eller är det mer av en syssla? Inledningsvis känns det som en syssla, särskilt när det är dags att komma igång. Men när vi väl börjar delar vi ofta skratt och berättelser, vilket gör processen trevlig. Det är härligt. Det låter som ett underbart sätt att knyta an till din familj medan du utför en uppgift. Har du några speciella rengöringsritualer? Det gör vi! För att göra det roligare spelar vi ofta musik i bakgrunden. Att sjunga med medan du städar gör att allt känns lättare. Musik kan verkligen förvandla en vardaglig uppgift till något roligt. Har du en särskild spellista du gillar att använda? Ja, vi skapar ofta en spellista fylld med våra favoritoptimistiska låtar. Det ger oss energi och håller humöret högt när vi renar. Det är en fantastisk idé. Det är fantastiskt att din familj har hittat sätt att göra städning till en positiv upplevelse. Absolut. När vi är klara belönar vi oss vanligtvis med en speciell måltid eller efterrätt för att fira vårt hårda arbete. Låter som en välförtjänt godbit. Vilken är din favoritmåltid att njuta av efter en dag med djup rengöring? Jag älskar hemlagad pizza. Det är kul att göra och vi kan anpassa det med våra favoritpålägg. Hemlagad pizza låter härligt. Det uppmuntrar också lagarbete i kulinarisk mening. Gör ni alla degen från grunden? Ja, det gör vi. Att göra degen är en del av det roliga. Alla går in och det blir en familjeaktivitet. Det verkar som om din städtradition främjar inte bara ett rent hem, utan också starka familjeförbindelser. Jag tror det. Varje år stärker det våra band och skapar varaktiga minnen. Det är verkligen vackert, Anna. Traditioner som detta bidrar till en känsla av tillhörighet och samhörighet. Jag håller med, John. Jag värdesätter dessa stunder vi delar och jag ser fram emot att fortsätta denna tradition i många år framöver. Tack för att du delar med dig av den här underbara historien om dina familjetraditioner, Anna. Jag tycker det är inspirerande att se hur städning kan bli en härlig upplevelse. Lektion 3. Äktenskapets föränderliga landskap. God eftermiddag, Anna. Det är underbart att se dig igen. Hur har din dag varit hittills? God eftermiddag, John. Min dag har varit ganska intressant. Tack för att du frågar. Jag har undersökt äktenskapslagar i olika stater. Det låter fascinerande. Vad fick dig att fördjupa dig i ämnet äktenskapslagar? Jag lärde mig nyligen att äktenskapslagar kan variera avsevärt från en stat till en annan. Till exempel, det var också lättare att gifta sig i Nevada än i vissa andra stater. Det är verkligen spännande. Jag har hört att Nevada, särskilt Las Vegas, är känt som världens bröllopshuvudstad. Vad gör det så tilltalande för par? Många par väljer Nevada för sin enkelhet och bekvämlighet. Staten har en strömlinjeformad process för att få äktenskapslicenser, ofta med färre krav.
Det förenklar verkligen processen. Har du stött på någon intressant statistik relaterad till äktenskap i Nevada? Ja, jag fann att med tiden flockar många par till Nevada för snabba ceremonier. Städer som Las Vegas erbjuder många bröllopskapell och arenor som tillgodoser alla preferenser. Las Vegas är också känt för sina bröllop med tema. Har du upptäckt några unika teman som par väljer? Absolut. Vissa par väljer bröllop med Elvis-tema, medan andra föredrar mer traditionella ceremonier i fantastiska utomhusmiljöer. Dessa unika teman ger verkligen en touch av spänning till upplevelsen. Tror du att det enkla äktenskapet i stater som Nevada påverkar långvariga relationer? Det är en tankeväckande fråga. Medan bekvämlighet kan locka par, äktenskapens livslängd beror ofta på faktorer som kommunikation och delade värderingar. Jag håller helt med. Det är viktigt för par att skapa en stark grund oavsett var de gifter sig. Finns det några andra stater som är kända för milda äktenskapslagar? Ja, stater som Kalifornien och Alaska har också relativt enkla processer. De erbjuder olika alternativ, till exempel olika typer av ceremonier och tjänstemän. Det är bra att veta. Det verkar som om lättheten att gifta sig har utvecklats genom åren. Vilka förändringar har du observerat när det gäller samhällets attityder till äktenskap? Det har skett en märkbar förändring i attityder. Fler par väntar längre på att gifta sig och många fokuserar på att bygga karriärer eller resa först. Det återspeglar de förändrade prioriteringarna i det moderna samhället. Det belyser också hur personliga val påverkar äktenskapsinstitutionen. Verkligen. Dessutom, vi bevittnar en mer inkluderande definition av äktenskap, erkänner olika relationer och familjestrukturer. Dessa framsteg är lovvärda. Det främjar en känsla av acceptans och respekt för individers val. Jag tror att kärlek bör firas i alla dess former. Har du någonsin föreställt dig hur du föreställer dig ditt framtida äktenskap? Jag har tänkt på det. Jag strävar efter att ha ett bröllop som speglar både min partners och mina värderingar, kanske i en lugn utomhusmiljö. Det låter härligt. En meningsfull ceremoni kan skapa varaktiga minnen. Vad kommer du att prioritera när tiden kommer? Jag skulle prioritera öppen kommunikation och delade mål med min partner. Jag tror att dessa element är grundläggande för ett framgångsrikt äktenskap. Dessa egenskaper är väsentliga. Det är uppmuntrande att diskutera detta ämne med dig, eftersom det avslöjar de olika dimensionerna av relationer. Tack Anna, jag uppskattar dina insikter och reflektioner över denna transformativa resa. Lektion 4. En kulinarisk utflykt. God eftermiddag Anna. Hoppas din dag går bra. Är du redo för vår utflykt? God eftermiddag John. Ja, jag är upphetsad. Jag har sett fram emot denna resa. Jag är glad att höra det. När vi förbereder oss undrade jag, ska vi ta med vår egen lunch eller äta där? Jag föreslår att vi tar med våra egna smörgåsar och tar en picknick. Det möjliggör mer flexibilitet och vi kan välja våra favoritingredienser. Det är en fantastisk idé. Att laga våra egna smörgåsar skulle verkligen vara roligt. Vilka ingredienser planerar du att inkludera? Jag ska göra en klassisk kalkon- och ostsmörgås med sallad och tomat. Jag tror att dessa smaker kompletterar varandra väl. Det låter läckert. Jag kanske förbereder en grillad grönsakssmörgås med hummus.
Det kommer att vara näringsrikt och mättande. En grillad grönsakssmörgås låter härlig. Vi bör också packa lite snacks för att komplettera vår lunch. Verkligen. Jag kunde ta med lite frukt, som äpplen eller druvor. De ger uppfriskande snacks på en varm dag. Perfekt! Jag kan också inkludera några chips eller kex för lite crunch. Du har en förmåga att planera måltider. Jag är säker på att vår picknick kommer att vara både tillfredsställande och trevlig. Tack, John. Jag tror att dela en måltid utomhus ger upplevelsen en speciell charm. Håller helt med. Att äta mitt i naturen förbättrar ofta matens smaker, vilket gör det mer minnesvärt. På tal om att förbättra upplevelser har jag övervägt att ta med en bärbar högtalare. Vi kan njuta av lite musik medan vi äter. Det är en fantastisk idé. Bakgrundsmusik kan skapa en trevlig atmosfär under vår picknick. Ja, jag föreslår att du skapar en spellista med våra favoritlåtar. Det kommer att hålla humöret högt hela dagen. Jag hjälper gärna till med det. Att kombinera god mat och bra musik ger en perfekt utflykt. Exakt. Förutom maten ser jag också fram emot att utforska området. Jag hör att det finns bra stigar att gå. Ja, jag har läst om dessa spår. De erbjuder vacker utsikt och chansen att få kontakt med naturen. Jag är angelägen om att ta in landskapet. Det kommer att ge en underbar kontrast till våra livliga dagliga rutiner. Absolut. Att spendera tid utomhus kan vara mycket uppfriskande och vitaliserande. Det hjälper oss att uppskatta skönheten omkring oss. Jag håller med. Efter vår lunch, vi borde definitivt utforska dessa spår. Jag tror att det kommer att bli en uppfyllande upplevelse. Ja, och det kommer också att vara ett bra sätt att bränna bort några av dessa kalorier från våra läckra smörgåsar. Exakt. Allt handlar om balans. Jag tycker att utomhusaktiviteter ofta ger mig energi resten av dagen. Bra sagt, Anna. Jag är upphetsad över detta äventyr och jag ser fram emot att njuta av vår picknick och vandring. Tack John. Jag tror att det kommer att bli en härlig dag fylld med god mat, bra musik och bra sällskap. Jag kunde inte hålla med mer. Låt oss slutföra våra förberedelser och vi ska ge oss ut på vår kulinariska utflykt. Lektion 5. En resa till förståelse. God eftermiddag, Anna. Jag hoppas att du har en underbar dag. God eftermiddag, John. Tack. Min dag har varit ganska produktiv. Jag har funderat på några viktiga ämnen på sistone. Det låter spännande. Vilka ämnen har upptagit ditt sinne? Nyligen har jag funderat på vikten av kommunikation i relationer. Det är viktigt för att förstå varandra. Jag håller helt med. Tydlig kommunikation är grunden för alla hälsosamma relationer. Vilka specifika aspekter av kommunikation fokuserar du på? Jag anser att det är viktigt att upprätta ömsesidig respekt, särskilt när man diskuterar svåra ämnen. Säker, låt oss först komma överens om att behandla varandra med respekt under hela processen. Det är en utmärkt punkt. Respekt fungerar som en vägledande princip när man navigerar i utmanande samtal. Hur föreslår ni att vi ser till att denna respekt förblir intakt?
Jag tycker att det är viktigt att lyssna aktivt. Genom att ge varandra utrymme att uttrycka tankar och känslor kan vi främja en mer förståelig miljö. Aktivt lyssnande kan verkligen göra skillnad. Det visar att vi värdesätter varandras perspektiv. Har du stött på några tekniker för att förbättra aktivt lyssnande? Ja, en teknik är att parafrasera vad den andra personen har sagt innan han svarade. Detta förtydligar inte bara förståelsen utan visar också att vi verkligen är engagerade. Det är en värdefull strategi. Det uppmuntrar öppen dialog samtidigt som missförstånd minimeras. Dessutom kan det vara bra att undvika att avbryta varandra. Absolut. Att avbryta kan leda till frustrationer och spåra ur konversationen. Att vara tålmodig och låta den andra personen avsluta sina tankar är avgörande. Tålamod är viktigt. Det förmedlar att vi verkligen är intresserade av vad den andra personen har att säga. Vilka andra element tycker du är viktiga för att upprätthålla respekt? En viktig faktor är icke-verbal kommunikation. Kroppsspråk och ögonkontakt kan i hög grad påverka hur våra ord tas emot. Det är insiktsfullt. Positivt kroppsspråk kan förbättra vårt budskap och främja förtroende. Har du någonsin upplevt en situation där icke-verbala ledtrådar ändrade konversationens ton? Ja. Jag hade en gång en diskussion där den andra personen verkade distraherad och avstängd. Det fick mig att känna mig undervärderad, vilket påverkade konversationen. Det är olyckligt. Det belyser hur viktigt det är att vara både närvarande och uppmärksam under diskussionerna. Vilka strategier tror du kan hjälpa till att upprätthålla respekt även under meningsskiljaktigheter? Jag tycker att det är viktigt att fokusera på frågan snarare än att attackera personen. Att använda jag-uttalanden kan hjälpa till att uttrycka känslor utan att lägga skulden. Det är ett utmärkt tillvägagångssätt. Till exempel att säga jag känner mig frustrerad när, snarare än du gör mig alltid frustrerad, kan förändra hela dynamiken i konversationen. Exakt. Det uppmuntrar till en konstruktiv dialog snarare än att eskalera spänningarna. Skulle du säga att dessa principer gäller diskussioner utanför personliga relationer också? Absolut. Oavsett om det är professionella miljöer eller med vänner, respekt och tydlig kommunikation är avgörande för effektiva interaktioner. Jag håller med. Denna förståelse kan leda till djupare förbindelser och mer harmoniska relationer totalt sett. Tack för att du delar med dig av dina tankar, Anna. Dessa insikter är verkligen värdefulla när vi navigerar i våra interaktioner med andra. Nöjet var mitt, John. Jag ser fram emot att tillämpa dessa principer i mina samtal och lära av varje erfarenhet. Tillsammans kan vi odla en kultur av respekt och förståelse i våra diskussioner, både nu och i framtiden. Lektion 6. Frukterna av vårt arbete. God eftermiddag, Anna. Det är härligt att se dig. Hur har du mått sedan vi pratade sist? God eftermiddag, John. Jag har mått ganska bra, tack. Jag är angelägen om att uppdatera dig om det projekt vi diskuterade. Jag är nyfiken på att höra om det. Har du sett några resultat än? Ja, vi har haft fler kundförfrågningar sedan vi implementerade vår nya marknadsföringsstrategi. Det verkar resonera med vår målgrupp. Det är fantastiska nyheter. Ökade förfrågningar är ofta ett tydligt tecken på att människor är intresserade av våra erbjudanden. Exakt. Vi har fokuserat på att förbättra vår online-närvaro och det verkar löna sig. Vilka specifika strategier tyckte du var mest effektiva för att generera dessa förfrågningar?
Vi förbättrade vårt engagemang i sociala medier genom att publicera regelbundna uppdateringar och interaktivt innehåll. Dessutom använder vi riktade annonser för att nå potentiella kunder mer effektivt. Det låter som ett gediget tillvägagångssätt. Att engagera sig med kunder på sociala medier kan bygga förtroende och skapa lojala följare. Ja, och vi uppmuntrade också användargenererat innehåll. Detta gav äkthet till vårt varumärke och visade verkliga upplevelser från våra kunder. Bra idé! Människor litar ofta på kamratrekommendationer mer än reklammaterial. Vilken feedback har du fått från kunder? Många kunder har uttryckt uppskattning för vår transparenta kommunikation och personliga svar. Det verkar få dem att känna sig värderade. Det är väsentligt. Att bygga en relation med kunder kan leda till långsiktig lojalitet och upprepade affärer. Absolut. Vi organiserade också ett litet reklamevenemang, vilket gjorde det möjligt för oss att få kontakt med kunder ansikte mot ansikte. En personlig touch kan vara mycket påverkande. Hur gick evenemanget? Det gick anmärkningsvärt bra. Många lokala invånare deltog och vi fick positiv feedback på våra produkter. Det var en fantastisk möjlighet att visa upp vårt varumärke. Jag kan föreställa mig hur givande det måste ha varit. Personlig interaktion kan skapa varaktiga intryck. Verkligen. Många deltagare uttryckte intresse för våra kommande produkter, vilket är uppmuntrande för oss. Det låter som om du har lagt en stark grund för framtida tillväxt. Har ni några planer på att fortsätta utöka dessa insatser? Ja, vi överväger att vara värd för fler evenemang och delta i samhällsuppsökande verksamhet. Vi vill stärka vår relation med lokalsamhället. Det är ett klokt beslut. Gemenskapsanslutning driver inte bara försäljningen utan förbättrar också varumärkets rykte. Dessutom undersöker vi partnerskap med lokala företag. Samarbetsinsatser kan förstärka vår räckvidd och introducera oss till ny kundkrets. Det är en lysande strategi. Samarbete kan skapa synergier som gynnar alla inblandade parter. Jag tror det. Vårt mål är att etablera oss som ett pålitligt varumärke, samtidigt som vi gör en positiv inverkan i vårt samhälle. Din vision är beundransvärd. Jag är imponerad av ditt proaktiva tillvägagångssätt för tillväxt och kundengagemang. Tack John. Din uppmuntran betyder mycket. Jag tror att framgång kommer från engagemang och en genuin önskan att betjäna kunder. Bra sagt, Anna. Jag är glad att följa din resa och utvecklingen i ditt projekt. Tack Jan. Jag ser fram emot att dela fler uppdateringar med dig. Tillsammans kan vi fortsätta att utforska sätt att förbättra våra ansträngningar. Jag väntar ivrigt på ditt nästa betänkande. Din entusiasm för ditt arbete är verkligen inspirerande. Lektion 7. Musiken i våra liv. God eftermiddag, Anna. Det är ett nöje att se dig igen. Hur har din dag varit? God eftermiddag John. Det är fantastiskt att se dig också. Min dag har varit ganska trevlig, särskilt eftersom jag har utforskat olika musikgenrer. Det låter fascinerande. Musik är en så kraftfull uttrycksform. Vilka genrer har du lyssnat på den senaste tiden? Jag har nyligen fördjupat mig i hårdrockmusik. Energin och passionen i låtarna fångar min uppmärksamhet. Hårdrock har verkligen ett unikt ljud. Jag beundrar hur den kombinerar kraftfull sång med intensiva gitarriff.
Har ni några favoritband? Jag tycker om att lyssna på band som Led Zeppelin och AC/DC. Deras musik har stått tidens test och deras liveframträdanden är legendariska. Dessa band är ikoniska. Deras inflytande på musikindustrin är obestridligt. Har du någonsin deltagit i några livekonserter? Jag var på en konsert förra sommaren och det var spännande. Att uppleva musiken live lägger till en helt ny dimension till den. Jag kan bara föreställa mig. Det är något speciellt med atmosfären vid liveframträdanden, särskilt inom rockmusik. Absolut. Men jag har också märkt att vissa människor är specialiserade på countrymusik. Det är intressant hur musik återspeglar våra olika preferenser. Verkligen. Countrymusik har en rik berättande tradition som resonerar med många. Artister som Johnny Cash och Dolly Parton berättar övertygande historier genom sina låtar. Det gör de. Vissa människor föredrar radiostationer som bara har countrymusik. Det skapar en känsla av gemenskap bland fansen. Det är en underbar observation. Musik förenar ofta människor, erbjuder en gemensam upplevelse och gemensam grund. Ja, och att utforska olika genrer kan ibland leda till överraskande upptäckter. Jag lyssnade nyligen på en fusion av rock och country som jag tyckte var spännande. En fusion av genrer kan leda till innovativa ljud. Det är spännande att se artister experimentera och tänja gränserna för traditionell musik. Jag håller med. Musik utvecklas över tid och det är underbart att bevittna den utvecklingen. Vilken genre tycker du personligen mest om? Jag har en svag punkt för jazz. Jazzmusikens improvisation och komplexitet fängslar mig. Det erbjuder en helt annan lyssningsupplevelse. Jazz är rik på känslor och kreativitet. Det gör det också möjligt för lyssnare att uppskatta varje musikers unika talang. Exakt. Jag tycker om hur varje föreställning kan vara annorlunda, vilket gör varje upplevelse fräsch och spännande. Musik har verkligen kraften att väcka känslor och provocera tankar. Det resonerar med oss på så många sätt. Det gör det. Jag tror att delning av musikalisk smak kan leda till meningsfulla samtal och kontakter. Ja, det är intressant hur våra preferenser kan utlösa diskussioner om våra bakgrunder och erfarenheter. Tack för att du delar med dig av dina insikter om musik, Anna. Det är alltid upplysande att diskutera något så universellt, men ändå personligt. Lektion 8. Mixology Magic. God kväll, Anna. Det är ett nöje att se dig igen. Hur har din dag varit? God kväll, John. Min dag har varit ganska produktiv, tack. Jag har experimenterat med några nya dryckesrecept. Det låter spännande. Vilken typ av dryck har du jobbat med? Jag började nyligen utforska cocktails. Jag fokuserade på en enkel men klassisk kombination. Rom och läskvatten. Rum och läskvatten låter enkelt nog. Vad är processen för att förbereda den drinken? Det är relativt enkelt. Först måste du samla de nödvändiga ingredienserna. Rom av god kvalitet, färskt läskvatten och is. Utmärkt. Jag antar att kvaliteten på romen påverkar cocktailens smak avsevärt. Exakt. En slät rom kommer att förbättra dryckens smak. Jag föredrar en lätt eller vit rom för en uppfriskande smak. Det är vettigt.
Hur monterar du vanligtvis drycken? Först fyller jag ett glas med is. Sedan häller jag i önskad mängd rom, vanligtvis ungefär 1,5 uns. Det låter rimligt. Vad kommer nästa efter att romen är i glaset? Därefter fyller jag på glaset med läskvatten. Jag tycker att cirka 3 uns fungerar bra för att balansera smakerna. Jättebra! Vad sägs om garnering? Lägger du till några extra för att förbättra dryckens presentation? Ja, en skiva citron eller lime ger en livlig garnering. Det lägger till en kryddig arom som kompletterar romen perfekt. Det är en utmärkt touch. Att servera den med en garnering höjer den totala upplevelsen. Har du andra varianter du gillar? Absolut. Ibland lägger jag till en skvätt färsk fruktjuice som ananas eller lime för en extra smakexplosion. Det låter förtjusande. Dessa fruktiga toner måste göra drycken ännu mer uppfriskande. Verkligen. Jag tycker om att experimentera med olika smaker för att upptäcka nya kombinationer. Mixologi kan vara ganska kreativ. Jag håller med. Att skapa cocktails är som konst. Varje dryck kan berätta en historia genom sina ingredienser och presentation. Bra sagt, John. Det är underbart att utforska hur olika element kan harmonisera i en enda drink. Har du funderat på att vara värd för en cocktailkväll med vänner för att visa upp dina skapelser? Jag har tänkt på det. Det skulle vara kul att presentera dem för mina favoritrecept medan du njuter av deras sällskap. Det låter som en fantastisk idé. Det kan vara en engagerande upplevelse där alla lär sig och provar något nytt. Exakt. Jag tror att det främjar anslutning genom delade upplevelser. Plus, vem tycker inte om en bra cocktail? Alla njuter av en god cocktail. Jag ser fram emot att se vilka andra uppfinningsrika drycker du kommer på. Tack, John. Jag uppskattar din entusiasm. Kanske kan du följa med mig i ett av dessa cocktailexperiment. Jag vill gärna följa med dig, Anna. Att blanda drycker låter som ett roligt och läckert äventyr. Underbart! Jag är säker på att vi kommer att skapa några anmärkningsvärda sammansättningar tillsammans. Jag väntar ivrigt på vårt mixologiäventyr. Det kommer säkert att bli en trevlig upplevelse fylld med kreativitet.